Du är galen. Och vad är det för fel på det? Det tycker jag bara låter trevligt. Försvinn härifrån. Åh, Lexi, du sårar mig. Att ni bara håller fest utan att bjuda in mig. Det här är ingen fest. Jag menade, Lex, du behöver mig. Du behöver psykhjälp. Kanske. Men jag vet något som du inte vet. Jag vet hur fladdermusen tänker. Se så, vakna Batman. Jokern, det borde ha räknat ut. Verkligen? Är jag så förutsägbar? Du har väl inte tänkt att lämna honom så här? Varför inte? Hallå, han andas ju! Och det kommer han att fortsätta med tills jag beslutar att vi inte behöver honom längre. Lex, Lex, lyssna på en erfaren man. Vänta inte, gör det nu. Tycker du inte om mina beslut? Försvinn! Och de säger jag är galen. Vad letar du efter? Batmobilnycklar? Batgodis? Nu är det showtime! Nu är färg och stereo! Slutet på Justice League! Få mig inte att skratta. Det här är inget skämt. Vi har gömt en överraskning i ditt lilla klubbhus när dina vänner når fram kaboom! Popcorn? Nej, mer till mig själv. Jokern, du äcklar mig. Åh, han missar ju showen! Och fortsättningen! Vad menar du? När bomben har fixat dina vänner, så fixar jag dig! Inte kul, Batman! Losa, vill inte du vara ensam med honom? Lägg av, Grundy, min vän! Vad betyder det på snytningar mellan vänner? Gå din väg. Tråkmåns. Hoppsan, dags att dra. Men jag har fortfarande en liten sak kvar att ordna. Jag kunde ha flytt tidigare. Jag tänkte stanna här och hålla koll på er clowner. Du är fruktansvärd.